Hallå! Idag är jag på Bröd&salt. Det är en sån här kedja som poppar upp överallt. Gillar inte kedjor, men nu ska vi testa deras lunchpizza. Och dricka, sörpla, apelsin, pressad frukt såklart. Och här har vi pizza med zucchini och tomater och massa godis. Ska vara lite nyttig pizza. Och här har vi mozzarella pizza, den klassiska. Ska vi se hur den smakar. Här är jag. Och nu ska vi börja med den här mozzarella pizza. Hur är det? Jocke, bröd. Den här såsen också. Whatever it is. Det är garlic. Garlic sås. Och när vi ändå får den här andra pizzan med mycket sallad på. Zucchini. Hur är det? Vi ser först. Det är bra. Det är lite nyttigt med lite sallad till. Pretty enjoyable. Nu ska vi prova sörbla, precis. Pressad frukt, såklart. Ska vi se hur mycket frukt det är. Let's try. Lite apelsinsmak i alla fall. A little orange. So this is my pizza lunch on Bröd&salt. Popping up everywhere. Enjoy the lunch. Tjena. Tjena, see you next video.